Precis hörde var en fantasia skriven av Alonso Mudara. Alonso är en av de stora kompositörerna under renässansen. Han skrev mycket musik, bland annat för Vihuela. Och Vihuela är en slags liten gitarr, eller det ser ut som en liten gitarr fast med dubbelt så många strängar. Låter jättevackert om det instrumentet. Leta upp på någon internetkanal och lyssna på Vihuela, det är jättefint. Nästan lika fint som gitarr. Men därför har jag satt en sån här liten capo, en liten pinne här, för att få en lite ljusare klang på gitarren, så att det påminner lite grann om Vihuela i alla fall. Den här fantasian som Alonso Mudara skrev, den är lite speciell. Den har en undertitel som är väldigt lång. Jag kan se om jag kan uttala det rätt. Jag har tagit hjälp av José Manuel på Kulturskolan för att se om jag kan uttala det rätt. Fantasia que contrajase la harpa en la manero de Ludovico heter hela fantasian. Så. Och den är även känd som harpfantasian. Och fantasian nummer 10 tror jag. Ja, kärt barn, ni vet. Hur som helst, den här långa tiden betyder fantasia som försöker härma Ludovicos stil, sätt att spela harpa på. Han skrev alltså den här fantasian, Alonso, när han hörde Ludovico. Den här Ludovico är i sin tur en harpist, kan man då förstå. Han spelade harpa som, och han gjorde det för den spanska konungen Ferdinand någon gång på 1500-talet. Han var alltså hovmusiker. Och Alonso har ju då förmodligen träffat den här Ludovico. Antingen de kanske var vänner eller så jobbar de ihop, vem vet. Hur som helst så har Alonso hört Ludovico spela harpa. Och han har då skrivit en fantasia som härmar det sättet som Ludovico spelar harpa på. Och ytterligare intressant är att det sättet som han förmodligen spelade harpa på är ganska så modernt för sin tid. Det här stycket, när man lyssnar på det och analyserar det lite närmare, så innehåller det den innehåller klanger och ackord och skalor som inte var så vanliga på den tiden. Så den var ganska så nyskapande. Och är ett populärt stycke idag hos många gitarrister och vihuelister.
kanske det heter. Det får jag forska vidare i. Ja, nog om det. Tack för att du lyssnade och ha en fortsatt trevlig dag eller kväll.